Hejsan och välkomna. Hej. Det är Jocelyn här. Idag så tänkte jag visa er med time-wise cleanser och alla sättet där jag brukar använda på dagen och kväll. Så jag tänkte jag ska börja med time-wise forming one cleanser. Så brukar jag bara typ ta en sån här lite så och skrubba den. Jag har en liten hink här med mig så med lite vatten. Så tänkte jag liksom skrubba den så här. Så att vi får lite skum. Eftersom jag har ingen som måste gå. Så vill jag bara typ köra den här som jag brukar göra. Så där ska jag doppa den här Skin Vigorate borsten i ljumvatten och bara skrubba den. Så kan man typ, oh my god, man brukar typ köra den här runda på 15 gånger på kinderna, en på hakan, fast ibland jag tycker det är för mycket, så när jag flyttar även på hakan och här. Även på de här händerna jag har. Sådär. Jag tycker det räcker. Så. Och sen så tvättar jag. Torkar bort med den här. Och så nu så använder jag Time Wise Moisturizing Renewing Freshener. Så tar jag med Google Pads. Ränger ansikte. Man får så här silkeslenhy av denna. Tycker jag. Jag känner det lite tungt. Direkt som jag använder den för första gången. Och så har jag fortsatt med denna. Sådär. Så. Och sen därefter så använder jag min Time Wise Replenishing Serum C+E. Då tar jag en liten 1-2 droppe där. Och bara. Och sen därefter så tar jag nu min Age Minimizer 3D Cream. Så. Och massera in den på den här skinnen. Och sista är det eye cream. Age Minimizer 3D. Så tar jag lite bara ut så. Det här har hjälpt jättemycket på mina ögonpåsar. Jag har lite problem med ögonpåsar. Så jag tycker att den här är superbra. Det rekommenderar jag att ni matchar in med de här cleanser, dagkräm och nattkräm. Och har ni inte den så klart. Så, tada. Så, nu har ni fått se hur jag tar hand om min hy för kvällens. Och nästa gång ska jag visa er lite hur jag använder för de andra hudprodukterna också. Så där nu är jag färdig och jag hoppas att ni gillar den här videon. Vill ni ha hjälp från er fristående hudvårdskonsulent, så det är bara typ ringa mig och eller smsa mig eller så. Så tack så mycket, ha det bra, hejdå.